Ja, Vi ska prata om den här ganska annorlunda voteringen som sker i riksdagen idag. Mm. Partierna ska då ta ställning till eh, regeringsförslaget om att 9 000 ensamkommande ska få en chans till att stanna i Sverige. Och Det här har då eh, splittrat alliansen. Eh, Centerpartiet eh, kommer idag att rösta med regeringsförslaget. Anders Pibla, god morgon, god morgon! God morgon. Ja, det är, lite, det är lite annorlunda det här ja, det det blir, man kan säga att det är annorlunda det här är också en, en liten bild av hur det står till bland de politiska partierna. Det är också en, eh, tycker jag, man kan se lite händelserna under hösten 2015, hur de har följt med oss. Jag tänker på den stora flyktingkrisen, framförallt en flyktingkris ute i världen, men man har kallat det för en flyktingkris i Sverige också. Hur den har följt med hela vägen från hösten 2015. Till Nu in i valrörelsen. För det handlar ju om de här ungefär 9 000 som kom före den 24 november 2015, eh, som då var mindreåriga. Då. Och sen har det varit väldigt långa handläggningstider, så det är de personerna det handlar om. Mm. Vad kan vi förvänta oss av dagens omröstning, då, Anders? Vi har ett förslag från regeringen och det kan partierna tycka är helt okej. Okay eller också tycker man inte om det. Och det är ju ganska då självklart att regeringspartierna då som har lagt fram förslaget, socialdemokraterna och miljöpartiet stöder det här förslaget. Nu ser vi också hur svag den här regeringen är. Man glömmer bort det ibland, men det är en väldigt svag regering för de här båda partierna samlar inte majoritet. Inte heller med vänsterpartiet, då, som har i någon mån fungerat som ett stödparti för den här regeringen, eftersom man har vara med under budgetförhandlingarna och fått med rätt mycket politik. Men det är de här partierna, som från början har varit uttalat, sagt ja till det här förslaget. Sen av den här då. Ja, en liten allians kan man väl säga som då egentligen inte samarbetar, men vi har de tre allianspartierna, Moderaterna, Liberalerna och Kristdemokraterna som säger nej och så Sverigedemokraterna då förstås som också säger nej till det här. Och så har vi då, som du var inne på Steff, också Centerpartiet, som då har bestämt sig för att rösta ja till det här förslaget. som man ändå någonstans sågar och tycker det är dåligt. Man kallar det för rättsosäkert. Så att juristen Annelöv tycker att det är ett dåligt förslag, men ändå mycket bättre än att säga nej. om man pekar då på det humanitära för de här 9000 som det då handlar om att de ska få gå klart i gymnasiet. Mm. Mm. Och det här. Det ställningstagande från Centerns sida borde väl påverka alliansens möjligheter att samarbeta i framtiden? Eller vad tror du? Jag tror så här att om vi tittar på det här gänget här, det vill säga alliansen, så tror jag att alla fyra här är ganska lättade över att förslaget att, att idag det läggs fram, att idag man liksom äh, voterar om det för att sen bli av med det. För att jag tycker att vi har sett en låsning i alliansen. Om vi jämför de senaste valen, alltså från 2006 och framåt så har ju de här fyra partierna visat väldigt mycket en enad front. Man har levererat förslag på förslag tillsammans och hela tiden pratat om enighet. Att man har gjort upp sinsemellan. Vi har inte alls sett samma sak under den här valrörelsen och väldigt mycket är det just den här frågan om migrationspolitiken som låser det. För att Ulf Kristersson har varit tydlig med att nej, det blir ingen centerpolitik när det gäller migrationsfrågor i, i en alliansregering. Så att det är absolut en sån här fråga som, som kan förfölja dem under valrörelsen och nu hoppas de sätta punkt. Ja, och det är uppenbart en väldigt viktig fråga för alla väljare, men räcker tiden fram till valet då för att ena alliansen? Ja, inte för att ena alliansen som helhet, det tror jag inte. Jag tror att vi kommer få en helt annan allians än vi har sett de senaste valrörelserna, man kommer att göra upp inom lika om många områden tror jag. Det får vi se. De kanske förvånar helt på sig och lägger fram förslag på förslag. Men vi har också ett opinionsläge som gör att det ligger lite risigt till. Både liberalerna och, och heter, kristdemokraterna har ju sämre siffror nu än vad de hade motsvarande tid vid förra valet. Mm. Men det jag måste bara fråga för att vid en eventuell regeringsbildning, låt säga att alliansen vinner valet, mm. om man nu kan kalla det vinna, Eh, och, men Sverigedemokraterna måste ändå då släppa igenom Ulf Kristersson som statsministerkandidat. Mm. Eh, och då kanske de säger att ja, det gör vi inte om Centern överhuvudtaget finns med i regeringen. Mm. Det kan du ju ställa till det också. Du kan ställa till det på väldigt många olika sätt men jag har svårt att se. Men jag tror inte att, att Sverigedemokraterna de kommer ju aldrig ingå i en sån här regering. Nej. Jag förstår det själva också men det är klart att de kan sätta press. Jag har svårt att se att de skulle släppa igenom en socialdemokratiskt ledd regering. Vi har en massa scenarier Och då kanske kan inte om. släpper igen en alliansregering med centen i och då får Moderaterna köra själva eller, eller med något. Så det är också en sån variant ja. som många pratar om. Jag vet inte hur pass troligt det är att få en en sån väldigt, väldigt svag regering i så fall med väldigt, väldigt svagt stöd. Men det är ungefär som jag har sagt hela tiden här också under nästan ett års tid att det som händer efter valet kanske är intressantare än det som händer före valet. För vi kan faktiskt till och med hamna i en situation om siffrorna håller sig att vi kommer att stå inför ett nyval. Det känns lite konstigt att prata om extraval nu när vi inte ens är klara med det här valet. Men Fast stod... det är intressant. Det är väldigt intressant. Ja Och det, det här omröstningen idag det, det har då också påverkat opinionssiffrorna för Socialdemokraterna, tror ja, det har påverkat siffrorna för rätt många. Vi har sett att centern har backat något om det har med det här att göra. Det vet vi inte. Det är svårt att säga så. Men framförallt så har ju Stefan Löfven haft det lite bekymmersamt. Han har sagt en sak men sen så i praktisk mm. handling genomfört beslut som krockar med det han sagt. Ja, Lite körigt fram till valet. Ja, det är, helt enkelt för det är inte jättekul Stefan att vara statsminister. Leven.